God morgon, Albert. Är du som är frukostkocken idag? Klockan är 6 på morgonen. Vi har fått köket i sovrummet. Vad blir det till frukost? Ja. Vad får man till frukost? Ja, ska vi gå vidare nu? Ja. Jag ställer lite på 7. Ja, tack. Och Göte, du vill väl inte ha någon frukost på sängen imorgon, tack? Vi klarar oss utan frukost på sängen. Då kan vi läsa dem på 7 istället.